Nu hade jag tänkt göra såsen som är till huvudrätten. Rövinsås. Och till den behövs det massor av rödvin. Hackad lök får fräsa i stekpannan. Fan, jag glömde köpa mig senaredning. Fan till fan, vad ska jag göra då? Ja, det kan ju börja med att lägga en 15 spänn i svärburken. Vad en jävla dyr mig senaredning det där. 20. Men helvete, vad gör jag då? 25. Nej, men lite mjöl och grädde kanske, om jag försöker reda den på det sättet. Fan, det blir ju hur mycket pip som helst det här. För det kan ju inte sända alla svordomar, det går ju inte. Nej, verkligen inte. Det här får bli ett stumfilmsavsnitt. Nej, det här funkar inte. Vi kör som vanligt. Och du får lägga 20 kronor till i svärburken. Hur smakar såsen? Och inga svordomar nu. Det smakar bra. Vad bra. Då ska den bara silas. Nu är såsen klar. Dags för cheesecaken. Efterrätten alltså. Nej, det är ingen efterrätt. Det är tillbehöret till huvudrätten. Ja, just det. Det skulle ju vara en potatis- och svampcheesecake. Till den hackas trattkantareller som Emma fått av sin moster i Linköping. Potatis rivs och hälls upp i en bunke med kornmjöl, malen muskot, vetemjöl, salt och peppar. Och så i med 2 ägg. Men Emma, ska du inte ha ost i? Får du lugna ner dig? Det kommer. Ja. Men först ska den här stå i 10 minuter och typ dra till sig, gotta till sig. Och nu har det gått 10 minuter. Nu, jag tror att den är klar helt enkelt. Ska vi bara blanda i ost och svamp. Yes, äntligen ost. Och när den blandats i hälls smeten ner i formar och så mera ost. Nu ska jag in den här i ugnen. Får vi hoppas på det bästa. Och medan vi hoppas ska älgfilén brynas. Vill du veta hur Emma har gjort marinaden, surfa du in på recept.nu. Den brynta filén steks sedan klart i ugnen. Så, då hade jag tänkt gå och duka.